Hej! Det här är kapitel 2.5 som handlar om koordinatsystem. I den här filmen tänkte jag visa åt dig hur du ritar ett koordinatsystem, hur man skriver koordinater, hur du avläser punkter från ett koordinatsystem och hur du prickar in punkter i ett koordinatsystem. På lektionen sedan så diskuterar vi vad vi har för nytta av koordinatsystem. Var kan du stöta på det här i praktiken? Det vill säga vardagliga livet. Men det tar vi på lektionen. Så först alltså hur du ska rita ett rätt koordinatsystem. Jag har tjuvstartat här lite med att rita axlarna. Alltså när två stycken tallinjer skär varandra i 90 graders vinkel så bildar det ett koordinatsystem. För att visa att det här är tallinjer och att de här fortsätter i all oändlighet gör man genom att man ritar pil. Den här axeln som går uppåt, den kallas y-axeln, så du skriver ett y där. Och den här vågräta axeln, för att den visar att den fortsätter, att den inte bara så här kort utan att den är oändligt lång, visar genom en pil. Och det här är alltså x-axeln. Sen gäller det att numrera, alltså att gradera den här. Y-axelns gradering skriver du alltid till vänster om axeln. Och x-axelns gradering skriver du under. Alltså, där som de skär varandra det är punkten 0,0. Alltså båda nollor kommer där igenom. Så här är alltså 2 och så vidare. Sen då minus 4 minus 5. Som du ser alltså y-axelns gradering till vänster. Skriv siffrorna vid sträckorna så är det lättare att hitta. Inte på mitten av rutan utan här vid sträckan. Och x-axeln kommer under också de alltså vid sträckorna. Viktigt alltid att titta att en ruta är alltid lika stor. Alltså ett är alltid lika mycket på din bild. Det här området, det vill säga punkter som finns här, kallas till den första kvadranten. Punkter som finns här ligger i den andra kvadranten. Och här, det här kallas till tredje kvadranten. Och det här är fjärde. Alltså man räknar första, andra, tredje och fjärde kvadranten. Och den här punkten där de skär varandra, den nämnde jag redan att det var punkten 0,0. Det är origo. Den kallas också så. Det vill säga vi beskriver en punktsläge i koordinatsystemet med hjälp av talpar. Och talparen skrivs innanför parenteser med ett kommatecken emellan. Och det första är första koordinaten är x-koordinaten i det här talparet och den andra är y-koordinaten. Alltså x-koordinaten berättar var punkten ligger åt det här hållet. Och y-koordinaten, den andra där i talparet, berättar var den ligger åt det här hållet. Nu ska jag visa alltså hur du ska pricka in punkter i koordinatsystemet. Här är 5 punkter att pricka in. Den första punkten har koordinaterna 2, 3. Det första alltså är x-koordinaten. Börja alltid vid origo och så går du åt det här hållet, det som står först. Det vill säga från nollan ska jag gå till tvåan och sen den andra siffran är nu en trea, alltså y-koordinaten är 3. Då går jag här uppåt ända tills jag kommer till trean. Så där är punkten 2, 3. Alltså punkten A. I B, igen jag börjar vid nollan, börjar här. Nu ska jag inte alls gå åt vänster eller höger. Utan jag ska gå bara uppåt. Jag ska gå 5 steg uppåt för där y-koordinaten är 5. Alltså 1, 2, 3, 4, 5. Där ligger B. Sen här C-punkten igen börjar jag här. Då tittar jag först. Första siffran där, minus 4. X-koordinaten säger hur mycket jag ska gå till vänster eller höger. Nu ska jag gå till minus 4, alltså till vänster. Dit. Och härifrån ska jag gå upp ett steg, alltså till ettan. Där ligger C. När vi det börjar igen med origo, tittar att vad ska jag gå vänster och höger. Jag ska gå först till minus 5 och sen ska jag gå till minus 2, alltså neråt. Där ligger det. Igen jag börjar vid origo, första punkten, titta hur mycket du ska gå åt vänster eller höger. Nu ska jag gå till höger till trean, där ligger trean. Och sen titta hur mycket jag ska gå uppåt eller neråt, där är minus 4, alltså jag ska gå neråt. Så där ligger punkten E. Det vill säga titta först, första koordinaten, hur mycket du ska gå åt vänster eller höger. Andra koordinaten, hur mycket du ska gå uppåt och neråt.
så prickar du in punkter. Nu ska vi avläsa punkterna. Om du vill ha en extra övning så tar du nu och sätter på paus och gör den här avläsningen själv och så kollar du med i slutet av filmen att har du gjort det rätt. Vi börjar med punkten A. A:s koordinater. Innan jag börjar med origo tittar att hur långt ska jag nu gå till vänster höger, det vill säga vad x-koordinaten, tills jag kommer rakt nedanför punkten. Antingen rakt nedanför eller rakt ovanför. Så jag måste gå till 3:an. Så x-koordinaten är 3. Och därifrån måste jag gå ända upp till 4:an för att komma till A. Alltså y-koordinaten är 4. Och B hittar jag här. För att komma till B går jag från origo till minus 2. Det är x-koordinaten. Och sen måste jag gå upp till 5:an för att komma till punkten B. Alltså B:s koordinater är minus 2, 5. C går jag först 3 steg till vänster. Sen går jag varken uppåt eller neråt, vilket betyder alltså att y-koordinaten är 0. Alltså x-koordinaten är minus 3 och y-koordinaten är 0. Kom ihåg parentesen där runt. D. För att komma till D så ska jag gå först till 1:an. Det vill säga x-koordinaten är 1 och sen 3 steg neråt, alltså y-koordinaten är minus 3. Sen har vi E. För att komma rakt ovanför E så måste jag gå, jaha, nu ligger jag mitt emellan. Det vill säga jag går egentligen till minus 5,5. Och sen går jag ner till minus 2. Om jag nu skulle sätta bara ett kommatecken här emellan så blir det ganska råddigt med 2 stycken decimaler. Så för att visa skillnaden, alltså om ena koordinaten är ett decimaltal så sätter man ett semikolon där mellan koordinaterna. Så först kommer den ena koordinaten, sen kommer semikolon och sen den andra. Då ser man härifrån att det här är punkten minus 5,5 och andra koordinaten är minus 2. Lycka till med att pricka in och avläsa punkterna.